Det är inte bra, för du vill inte vara trea in. Jag börjar gå i förväg. Så. Det är så väldigt skönt att köra trådlöst. Om jag bara hade haft laddaren och allting redo, så hade det här inte varit ett problem. Varför hade du inte det redo för? För att jag gjorde det här för 2 dagar sedan och musen håller ett tag. Vilket håll gick det åt? Följ vägen. Här vid gula bussen. Där är jag, ser vi dig. Vi ska upp för rampen. Okej. Mush, mush. Där är ditt fettingen. Var det Pinge som köpte musen åt eller? Nej, det kan det ju inte vara. Alltså, det är fan läskigt. Nej. Fast vi slipper regnet eller vad? Hello Barry and friends. Välkommen in i ett regnigt interchange. Always welcome. Jag spelar med 2 nya killar på Tarkov, så att om ni undrar varför det går som det går, så enjoy with popcorn. Alla med eller? Gick upp åt vänster. Fan vad tomt det var på hyllorna här då. Killar rakt fram. Stanna. Han gick höger här framme. Jag springer efter. Jag är framför er. Jag är precis bakom dig. Han är på andra sidan hyllan. Lilla hyllan, andra sidan. Sprang han iväg eller? Jag är längre in. Oj. Var det ni som sköt på mig eller? Nej. Här är det bakom. Granat. Vem sitter på huk här vid mig? Jag. Okej, okay, och du med keps. Vem har keps? Pinge, skjut inte på oss. Lägg den i pingen. Okej, bra, tack. Vad fan var han? What the fuck? Jag frågade vem som satt bredvid mig. Fast vi två satt bredvid varandra. Kan någon göra ett klipp på det här? Snälla. Gör ett klipp på det här. Barry, fix. Jag och Pinge satt bredvid varandra. Jag visste inte om det var Pinge eller inte. Och jag såg inte in där du satt. Så jag visste inte. Satt det en bredvid dig också? Ja, han ligger död där. Just clip it, I don't care who. Det var det bästa.
Det enda jag vill ha på hand är hans dogtag. Oh. För det där det är jag. Dansar höger vänster. Nej, men vi är döda, men det sitter ju en råg framför nej, dig. Nej, men det är jag. Det är jag. Jaha, ping lever. Jag tänker inte skjuta honom. Ja, okej. Jag var helt säker på att Ping är dog. Sorry. Andra sidan. Aha. Han laddar sitt vapen. Han kommer snart. Lever du? Ja, jag lever. Han lever också. Är han död? Nej. Vill ni klippa den också, eller? Den till. Jag vet inte vart han är. Ja, där. Den vänster om mig. Worried about bear.
Here we go. Vadå, kommer det en till nu? Ligger här då. Ja. Vart dog du, Pinge? Där. Tjena dog. Typ 2 meter bort. Ja, hittat. Då ska vi fixa upp min stackars lilla kropp här. Dags. Good. Mage.
Det. Inget CMS kvar, ingen ping.